Det händer något i oss när vi blir sedda och lyssnade på. 9 av 10 medlemmar säger att det är viktigt att de möter någon i vården som har personlig kunskap om mig som patient och som person. Undersökningen visar också att var tredje person fick upprepa sin sjukdomshistoria i kontakt med vården. Och det är en färsk undersökning sedan i våras. Det är inte okej, tycker vi, att man ska göra har på det sättet. Jag tycker att personcentrerad vård är jätteviktigt och det är en av vårdens stora utmaningar. Ska vi klara av att ställa om vården till att förflytta det närmare person och patienter, då måste vi förändra det sätt vi arbetar. Personcentrerad vård handlar om trygghet och kontinuitet så som individen behöver det i svensk hälso- och sjukvård. Det är en förutsättning för att vi ska få en bra hälso- och sjukvård i framtiden med starka patienter som också kan ta vara på sin egen förmåga och kraft och också ägna sig åt egen vård. Jag tänker på definitionen av vad som är en patient. Jag är en människa, alla här inne är människor, ibland är vi patienter. Patient är inget specifikt begrepp, en specifik person. Jag är varje dag, 24 timmar om dagen, Inger. Med styrkor och svagheter, och det är de man måste ta med i hela det här perspektivet. Det är det som vi kallar personcentrering eller partnerskap. Det tycker jag är klockrent i det där. Börja med partnerskapet, börja med delaktigheten, börja med engagemanget. Sen har vi alla andra olika verktyg för att nå dit. Men jag tycker vi börjar. Partnerskapet är A och O. Det handlar om att man säkerställer att individen får lista sig på en fast läkare. Att vi säkerställer att vi kan individanpassa vården. Så individanpassningen är det helt centrala. Så jag som läkare, du som patient, hur gör vi det här tillsammans? Kanske ett avtal, ett överenskommelse. Du ska träna 2 gånger i veckan eller vad kan vara. Vi är överens så följer vi upp det. Enkelt, tydligt, bra för alla. Jag tror det handlar väldigt mycket om kulturer. Och det innebär att det måste genomsyra alla nivåer som vi jobbar på. Allt ifrån hur medarbetarskapet är, hur ledarskapet är ute och också hur jag som agerar som politisk ledning. Att vara personcentrerad innebär att man som sjukhusdirektör finns i sjukhusets entré och frågar patienterna emellanåt, hur mår du? Vad är viktigt för dig? Det ger en bättre utfall. Det ger bättre compliance, som det heter, att man följer råd och så vidare, och det blir bättre vård och omsorg. Det gäller att i alla lägen ta tillvara patienters perspektiv, men också medarbetares perspektiv. Det är lösningen. Det finns goda exempel ute i landet och jag hoppas att de också kan bli levande på ett större delar i vårt land så att vi snabbt kan se en bit och en bra början på personcentrerad vård.